Skulle jag kunna få med er då eller? Ja, alltså det är en Iphone-sak så. Jaha. Vi ska gå nu. I hate my life and I wanna die. I got no iPhone. My heart is breaking, making suicide. I got no iPhone. Nej, det är han! Nej! Hej, kan jag få med en lilla lite basketboll, eller? Ja, vad är det för telefon igen? Ja, just det, Sonny Eriksson. Ja, men man kan bara vara tre från den här saken. Vad är iPhone här? Ja, då är det visst att säga att jag inte har någon iPhone eller någon annan cool mobil. Men i alla fall viktigare saker i mitt liv. Jippie! Viktigare saker i mitt liv. Jippie!